Jag ska göra en get ready with me. Och jag ser om smink här bredvid mig. Och sen så spegel också kommer jag på. Och sen har jag börjat ställa frågor på min Instagram. Jag har inte kollat vad jag fått för några och inte valt ut några heller. Så att jag hoppas att det är några bra nu. Och i min hand. En väldigt orange. Så det kan vi försöka ignorera liksom. Idag är det valborg. Jag har precis tvättat mitt hår, om det ser lite äckligt ut så är det inte det, utan det är fortfarande lite blött. Så det håller på att torka. Gud vad slitet mitt hår har blivit, känner jag nu. Jag är lite stressad idag för att man måste hinna filma och redigera. Det var bra. Det var lite sånt innan jag ska iväg ikväll också. Jag hoppas att jag hinner. Första frågan är, vad vill du jobba som? Och alltså jag är ju så osäker på det så att jag vet liksom inte riktigt. En dröm har det varit typ på sånt där klädföretag eller något sånt. Nu tar jag bara den här från Marco Spotless. Men om inte jag gör det så vet jag faktiskt inte riktigt vad jag vill göra. Men gud, alltså min hand är ju så orange i julen. Jag går ju ekonomi på gymnasiet. Det känns som att du kan plugga vidare till ganska mycket olika saker ändå. Så det känns ändå skönt. Alltså det var typ därför jag valde ekonomi, för det känns brett. Min studie var på att ta slut. Så att, då får jag lite jävla och så har den ljusat typ bara under öronen. Ja, den här från Lumen är förresten. Sommarplaner. Jag ska till Italien. Och sen har vi köpt biljetter till Summer X heter det, som är en festival i Karlskrona. Och sen ska vi gå på Skärgårdsfestivalen också, som också är en festival i Karlskrona. Det är typ alltså det jag har mest planerat liksom. Sen så ska jag ju vara med mina kompisar och hitta på saker typ ut med båten och sånt hade jag velat göra. Alltså min beauty blend har typ mugglat. Och det är svarta fläckar, men jag vet inte om det är... Alltså om det är mascara typ eller något som jag har lagt på på den. Just det, jag glömmer visa vad jag gör. Men nu tar jag min sån här super dewy liquid bronzer från Revolution. Och så är den liksom så. Och så. Oj. Och sen ska jag jobba och så liksom också. Men jag har inte fått mitt skimmer. Molly ska jobba också med jobb som helst. Så det kommer bli jätte roligt. Jag testade en ny brutosol, eller jag testade en Ida Varg extra dark typ. Så jag var livrädd att det skulle bli jättemörkt, men mina händer blev i kaos, men inte så här alltså mitt ansikte och det. Det blev ändå bra färg tycker jag. Jag ska skrubba mina händer, tänker jag. Så där, jag älskar den här liquid bronzer från Revolution, för att den är för att vara jättebillig och räcker jättelänge. Och det blir så här alltså jättebra typ om man inte vill ha så mycket smink. Så jag kommer lätt typ i sommar bara ta den och så lite sån här liquid highlighter. Jag har den här från Kaja. Så där, den här delen av videon är i samarbete med Chica. Så jag ska låta en rabattkod också. Rabattkoden är Matilda25 och då får ni 25% på allt förutom rea. Och alla plagg jag visar kommer jag även lägga i beskrivningen om ni är intresserade av någonting. Annars får ni bara kolla in deras hemsida för de har massa mer plagg. Och de får ju in nyheter väldigt ofta också. Jag tänker att vi börjar med första plagget. Okej, här har vi första sidan. Det är en vit långarmad. Jätteskön material. Nu har jag svart på under så den är ganska genomskinlig. Men alltså den är inte alls genom skönhet så får man ha hudfärgad eller vad man säger. Så den ser ut så här, har en sån här ringning här uppe. Så det blir lite så här, vad säger man? Likt. Vet inte, nu ser ju. Och den har väldigt långa armar som jag gillar. En lång som jag också tycker är väldigt fin. Ser ut så. Och den här tror jag även fanns i massa olika färger. Och nu har jag bara den till ett par blåa långmida jeans. Och det är verkligen så himla fint. Och här har vi nästa tröja. Det är en randig t-shirt. Passar jag i randigt? Jag vet inte, jag kan inte riktigt bestämma mig. Men den här tyckte jag faktiskt var fin ändå.
Så ser det ut. Jag kan absolut se att jag använder den här i sommar och så. Och i vår. Jag vet inte. Jag har allting i minsta storleken i alla fall. Jag tror den här XS. Men den här gillar jag jättemycket. Den sitter jättefint och så här formar sig efter kroppen. Och den sitter bra här i armarna också tycker jag. Så ser den ut bak. Och den är lite kroppad då. Som ni ser. Nu har jag lovat mig där i jeans. Så då slutar den här på mig. Så lite över naveln. Här har vi nästa plagg som också är randigt. Det har varit lite randigt nu på hemsidan. Det har ju blivit typ lite så här trendigt, tror jag. Lite roligt och sånt, men gud vad ljust. Så här ser den ut i alla fall. Långärmar istället då. Lite längre än den andra. Som jag gillar. Och sen har den en urringning här då. Jag gillar typ den t-shirt. Mer tror jag, men det är för att den här är så här ribbad. Och jag gillar typ när den inte är ribbad. Mer. Och t-shirten var inte det. Men den här var också väldigt fin, jag kommer också använda den här. Alltså den här bruna färgen var ju hur fin som helst. Jag älskar den. Den är lite kroppar också som ni ser. Jag har den här i visen innan. Också i samma modell. Supersnyggt och den är lite så här tunt. Jag vet att den här är jättebra. Den är tunt stickad, som ni ser kanske. Så den är typ perfekt att dra över någon klänning i sommar. Och då gillar jag att den är lite kroppad. För då får man ändå så här midjan på klänningen. Så att det inte bara blir liksom påse typ. Och den här färgen, att mitt hår ser mycket ljusare ut i den. Som jag gillar, för jag har inte blekt det på taget så att det känns lite gult. Och så sitter den här bak. Och här har vi nästa klänning, nästa klänning är det. Den är vit och är en maxi-klänning. Så den går ner till fötterna, men jag ska välja att jag kommer nog faktiskt inte använda den så jättemycket. För att den går inte hela vägen ner till fötterna. Och jag vet inte, alltså jag tycker det är jättefint på andra, men jag stör mig på det lite faktiskt. Så det var lite synd. Nu stöker jag rum lite här då, men så här ser den ut. Så att den slutar ju lite över marken då på mig. Och jag är 1,57 typ, så att den ska ju inte gå ner hela vägen. Den här klänningen har varit jättebra på länge. En så här knyta på sidan eller något. Här har vi sista plagget. Som är det här. Alltså så himla fina linnet. Nu har jag bara ett par mjukhusbyxor till. Eller pyjamasbyxor heter det kanske. Men jag älskar dessa linnorna de har. Sitter så himla fint. Jag gillar längden på det verkligen. Kommer använda det hela tiden i sommar. Alltså det passar ju till allt. Och är verkligen så himla fint och jättebra att ha bara ett vanligt vitt linne som sitter bra och man kan ha allt så ser ut bak. Så det här kommer jag verkligen använda. Men det är väl för sista plagget. Ni får inte glömma bort rabattkoden som är Matilda25. Som då får 25% rabatt på hela deras sortiment förutom Ria och den gäller i 5 dagar från och med. Idag. Alla länkar som kommer finnas i beskrivningen också om ni är intresserade av oss plagg. Annars gå in och kolla på Kjells hemsida för de har massa mer plagg. Så att, jag kan inte garantera att ni kommer hitta någonting. Nu fortsätter i alla fall min Get Ready With Me. Det är många som har frågat var min jacka är ifrån som jag tog bilden i när jag lade upp så här om frågor. Den jeansjackan. Och den är från Bobo. Jag vet inte om den finns kvar för att jag tror jag köpte den sista storleken. Alltså som fanns kvar av alla. När jag köpte den för att jag höll så här koll på den lite. Ett tag. För man kan inte heller sätta sådana här påminnelser på Bobo. Så det är lite dåligt. Men jag kan länka den i beskrivningen om jag kommer ihåg. Om jag har glömt får ni bara kommentera så fixar jag det. Kan du flytta till när du gör dina naglar? Jag gör ju inte mina naglar själv längre. Alltså, de här då. Jag har de här naglarna nu. Och de har jag gjort på Diamond Nails i Karlskrona, heter det.
Så att jag gör ju aldrig mina naglar själv. I så fall målar de bara typ. Men jag har inte riktigt tålmodigt för att göra dem själv längre. Jag tycker det tar så himla mycket tid. Och det känns bara jobbigt. Det känns inte värt det. Så jag gör dem. Nu har jag bara naturella, så då kostar de 400. Det är inte jättemycket. De håller ju liksom väldigt länge. Jag gjorde dem på påsklovet. Eller innan påsklovet. Nu vet jag inte hur länge sedan det var, men... Hur man gör slut med sin kompis är någon som har frågat. Och alltså det är ju väldigt svårt, tänker jag. Alltså jag hade inte vågat säga direkt så här att man typ mår dåligt av att vara med personer eller något sånt. Så då skulle jag säga att det bästa är typ att bara typ om den frågar om du vill ses eller någonting. Att du bara säger att du inte kan eller att du ska göra något annat typ. Och sen bara låta det rinna ut i sanden liksom. Och sen de personer frågar så här, varför man aldrig kan ses, så kan man ju bara säga att man inte vill för att man typ inte mår bra av personen, tänker jag. Det känns som att, alltså det har jag gjort för att det känns så lättast. Och alltså varför ser mitt smink alltid så fläckigt ut på kameran? Är det verkligen det? Just det, min bronzer är från Isadora. Jättetråkigt smink använder jag verkligen. Jag har väl en matte tan. Det är många som vill att jag ska prata om så gymnasieval och typ tips om vad man ska välja. Och jag skulle väl säga typ så här, att man verkligen ska välja det som man själv vill och tror att man kommer tycka är kul. Alltså det kan ju vara svårt att veta så exakt om man kommer tycka att linjen är rolig. Och inte bara det som ens kompisar väljer. Jag var ju lite rädd i början. För att jag ångrade typ att jag inte valde det som mina kompisar valde liksom. Men alltså nu ångrar jag inte det. Jag är jättenöjd med min linje då. Så det känns jättebra. Jag använder blush från Kaja. Jag tror det är för en pink lemonade. Om jag har för mig rätt. För att den har suddats bort helt här bak. Så att jag vet liksom inte. Jag håller kanske inte ekonomi för att jag tänkte oh my god, det kommer vara så roligt. För att jag tycker inte direkt så här bokföring och sånt och sådär. Jättekul, men jag tänkte väl att det var en bra så här eller såhär grund. Så det var typ därför jag valde det. Men jag tycker inte att det är alls jättetråkigt. Jag har valt ekonomi nu istället för ekonomi juridik. Eller det är det jag tänkte välja hela tiden. Så det är det jag ska gå sen. Och det känns väldigt bra. Nu får jag gärna kommentera vad ni ska göra på Valborg. Eller vad ni gjorde. Jag vet inte, jag ska försöka ta upp den här videon idag. Alltså på Valborg liksom. Om jag hinner. Ska jag fixa håret i den här videon också? Det är ju lite kaos. Jag tror jag ska locka det. Jag kan visa sen vad jag ska ha på mig. Ikväll också. Jag ska vara ute så. Jag vill liksom ha något varmt. Men jag har fått en lite osäker dock på vad jag ska ha med. Så jag är inte helt bestämt. Nej, nu tappar jag alla grejer. Vad ska jag göra? Ögonbryn är jag på. Jag brukar typ använda... Jag vill jättegärna köpa den där ögonbrynspennan från Hicka. Med sån här speciellt spets typ, som ser ut som en tuschpenna nästan. Men just nu använder jag den här från Essence. Jag tycker att den här är alltså ändå ganska bra om man vill ha såhär naturliga bryn typ. Jag brukar typ fylla i mina bryn lite olika. Ibland tar jag i gelé först. Men jag tycker typ att det inte blir bra när jag gör det, så jag vet inte varför jag brukar göra det ibland. Men nu tar jag i pudret först. För det går snabbast. Så där brukar jag bara fylla i. Alltså typ fylla i spetsen så den är lite tydligare. Och så att det inte blir så glest liksom. För mina ögonbryn är ganska tunna. Tyvärr. Att man blir oplockad. Hela brynet. Jag fick typ jättesnabbt för att sminka mig idag. Men så ser det ut. Och sen använde jag hårfölje i mina ögonbryn i detta, eller just nu.
För att jag har ingen ögonbrynsko liksom, men jag riktigt gillar. Allt mitt smink är slut. Alltså, men jag hatar att lägga pengar på smink. Jag älskar att köpa nytt smink, alltså köpa hem nytt liksom. Men jag vet inte, att beställa det som typ... Det känns så onödigt. Så att snart har jag ju inget smink. Åh, verkligen. Men jag bara tar, jag har lagt i lite hårgelé i en sån här liten burk. Så tar jag det på en sån här borste och bara borstar in. Och sen har jag faktiskt en sån här mindre ögonbrynsborste som egentligen är från nästa X-Brow ögonbrynsserum, som är, eller X-Brow ögonbrynsserum som är slut. Så den brukar jag använda. Så där, då har ögonbrynen klara. Och nu är det setting spray klar, så jag plockar in den lite. Och sen är det inte någon bra fråga. Alltså, det är lite tråkigt när jag ställer frågor, för att jag får typ alltid samma frågor. Så det finns inte så mycket att svara på liksom. Jag har fått väldigt många frågor om jag har kille eller mitt kärleksliv liksom. Och det går ju skit som vanligt. Men alltså jag känner att jag inte är så bryr mig inte så mycket om det alltså. Jag är gärna singel faktiskt. Just nu i alla fall. Jag ska ta setting spray och jag använder ett från NRKD. Frågan är om jag vill ha lockigt hår. Eller om jag vill ha sån här papillotte typ eller vad det heter. Och ta inåt bit. Och det känns så för tidigt att locka håret. Jag ska inte ha typ ens 4. Och jag vet inte, alltså. Det kan komma en signal snart. Jag har fått väldigt många frågor om jag ska fortsätta med dem eller hur jag ska göra med dem. Och vi håller på att planera lite nu faktiskt. Att göra det. Det tar bara ett tag eftersom att det är liksom personen jag har kontakt med. Jag kan ju inte svara samtidigt som jag eftersom att det är olika att säga på dygnet liksom. Så det tar ett tag att där komma överens om hur man ska göra liksom så. Men det kanske kommer. Är det mycket plugg på ekonomi? Och jag tycker inte att det har varit särskilt mycket plugg alls på ekonomi. I alla fall i min klass. Alltså det är, ibland kommer det vissa veckor där det är så mycket, jättemycket plugg liksom. Men nu har vi inte någonting. Nu har vi så nationella och lite sånt. Så nu känns det väldigt chill, att man behöver typ aldrig plugga. Nu ska jag bli mina plattar. Och jag använder de här mascarorna från Essence. Och shit, nu håller jag på med mitt minneskott på att ta slut, så jag måste ha nya kläder, alltså jag får panik på min garderob. Jag har ju mycket kläder som helst, men jag har aldrig någonting att få mig, för att jag har inga outfits liksom. Jag vill ha en snygg outfit, inte bara tröjan, byxor, utan jag vill ha liksom flera plagg typ. Bara fler väskor. Jag har beställt en röd väska nu som jag är jättetaggad på att den ska komma. Och sen har jag beställt en hel piratkostym. För att jag ska vara det på en sån här tema. Som är en... om typ en månad. Så det har jag också beställt. Som jag är jättetaggad på. Hoppas att det är bra grejer nu. Jag är så dålig på att ta mascara. Mina föräldrar blir aldrig bra. Nu ser de helt okej. Men de blir alltid så klumpiga. Det syns ju inte i kameran. Och så åker de ner efter typ 30 sekunder. Jag tror jag ska köpa teleskopik mascara igen. Jag hade den för alltså, just så länge sedan. När den var typ ny. Eller jag vet inte om den var ny. Men när den gick så här väldigt viralt och typ alla andra. Men jag typ gillade inte den då, men det var ju väldigt länge sedan, så jag minns inte riktigt hur den var, så jag vill testa den igen. Det är många som har klagat, eller inte klagat, men frågat om jag kan lägga upp mer videos och så. Och jag lägger gärna upp videos, men jag vet inte vad jag ska lägga upp. För vloggar är så här. Jag är extremt dålig på att vlogga tycker jag. För jag glömmer alltid bort att filma allting. Och det måste man planera ganska långt innan. Om man ska hinna liksom få ihop en vlogg innan videon ska upp. Och jag hade velat ha min video såhär. Alltså när man sitter ner och filmar.
Så att om ni har någonting sånt som jag kan göra, så ni gärna kommentera det. För det, alltså det hinner jag ju filma liksom en dag och lägga upp samma dag typ. Och nu när det är ljust också hinner jag ju filma det alltså på skoldagar också. Så där, då var mitt smink klart. Jag tror inte jag kommer fixa håret den här videon. För att jag kommer hinna bli helt kaos innan jag ska iväg. Så det känns lite omöjligt att slita på håret så mycket. Jag har nyduschat hår och alltså det är verkligen det värsta jag vet. Jag hatar att ha nyduschat hår. Alltså jag tvättar liksom för en timme sen typ. För det blir lite för lent och det blir liksom ingen volym och bara kaos. Men så här blir mitt smink. Jag vet inte om jag svarade på några frågor ens i den här videon. Men ni vet gärna kommentera vad ni vill ha för videos då. Som är såhär sitt, ni sitter ner. Videos har varit väldigt, vad heter det? Hjälpsamt. Jag vet inte vad det är, men det hade hjälpt mig väldigt mycket. Så att jag kan lägga upp fler videos och så till er. Men jag hoppas att ni gillar videon i alla fall. Så ses vi i nästa video. Puss! Hejdå!